header. Special sorting. Button. 7 is open. It's supposed to be blocked, but we unlocked it. Traction, freight elevator. This is so old. How old do you think? Maybe early 70s? Mid 70s, maybe. Shh, please. Which floor? 7. Oops. Sticky floor. Yes. Nej, jag ska vara K. 1 är fel. Okej. Okay. Stopp. End K. Success. Yeah. Ska du in? Nej. Ah, lämnar jag den i det skicket jag hittar den. Om jag kan. Nej, kan inte återställa låset. Är den låsen då? Den, vi hittar en lås, men jag lyckades forcera upp det. Sen så lämnar den där i öppet läge. Och nu kan jag inte återställa den. Ja. Oh.